William. Ja! Come on.
That was pretty stubborn. Yeah. Det är också spelat lite bort. Ja, men det är final. Var det i? Nej, det var inte ens i landet. Jo. Var det i stora? Högst. Vad sa du? Var ni i Sverige? Nej, just det. Det är exakt. Det var fint. Det var ju högst på sömna. Jävla kvalar. Va? Det var bra då. Thank you.
ekmeği yoksa. Şeye kalmam da olur. Thank you.
Fakta, Ida Andersson. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Hon är bra med mig. Hon är bra med mig. Det är ju andra. Andra tekniska. Få ut den. Ja, det är andra teknisk. Thank you.
Skicka. Bra. Vem? Vem är det? Vilket lag spelar ni? Nej, jag har inte sett den. Eller jo, det var enkelt som bröt sitt ben. Nej, jag vet inte vem det var. Thank you.
and roll. Sycamore. Jag är 6 foot high. Jag är high school-planen i 3 meter kopplar. De hade sett lite råd på vad han behövde se. Det är inte bred med kopplar. Heja mer! Erik! Super!
Nej, Erik, det är din tur att filma. Ska du filma? Jo. Shit, jag vet för fan. Jag vet inte vad det är. Jag ska röka på min bäckbeställning. Jävlar, nu blir det ju uppkast. Kom!
Vända på kameran. Filma. Kolla, kolla. Hey, kolla, checka, checka. Jordbävning bara. Let's go.
Kontrill. Kontrill. Kontrilla. Jävlar, kolla hur långt din coach ner. Såg du hur långt flyg på bra där var? Time-out, det är av... Det var time-out, det var inte tekniskt. Thank you.
Va? Det är
Andra lagen, och det går till nummer 7, Brygga Bo.